kan vi lyssna. Ja, det är rock and roll då. Ja, han går upp. Nej, ni går ner. Det är några nya förmågor som har gått på samma nyhetsläsarkurs. Och de betonar telegrammen som handlar om vad som har hänt på New Yorks börs. Och SVT 24 dygnet runt i nyheter är kul. Och SVT 24 och ingen som syns i rutan är särskilt ful. De har konstiga dialekter och tonfall som ingen har hört förut. Och varenda sändning så är det alltid någon stackares debut. Och SVT 24 dygnet runt i nyheter är kul. Och SVT 24 och ingen som syns i rutan är särskilt ful. De är stylade av samma byrå och pigga nyheter i deras nisch. Färgstarka profiler, de ser ut som en Benetton-reklamaffisch. På SVT 24 dygnet runt i nyheter i kul. På SVT 24 och ingen som syns i rutan är särskilt ful. På SVT 24 dygnet runt i nyheter i kul. På SVT 24 och ingen som syns i rutan är särskilt ful. Och ingen som syns i rutan är särskilt ful. Och ingen som syns i rutan är särskilt ful. Thank you.